Välkommen till en ny video. Ja, som ni vissa kanske har märkt redan är att alla mina videos på YouTube har försvunnit. Ja, de har försvunnit helt och hållet, inte ens jag kan se dem. Ja, så jag måste börja om kanalen. Men det gör inget. Jag hade ändå tänkt att jag börjar om. Så att ja, för att det var ganska krångligt de andra. Det var inte så jättekul. Ja, jättekul. Ja, men jag ska... Men jag har en annan fråga. Alltså i denna videon skulle jag bara prata. Jag bara lovar för att jag ville att ni skulle veta. Men alltså det är så här. Jag har ingen framtid. Jo, det har jag. Men jag vet inte vad jag ska göra i framtida videos. Men jag har faktiskt en idé. Jag har faktiskt en Instagram, så ni kan följa mig på Instagram. Den heter faktiskt, ja, där kom namnet. Där kom namnet. Ja. Så på händelser, den runda cirkeln, så går det att rösta om jag ska vaxa mig eller om jag ska... Jag har en sån här fotbollschallenge. Och vaxa, vet ni vad det är, hoppas jag. Annars vet jag inte när ni är född. Födda. Ja, men... ja, och det är inte mitt fel att den är borta. Som Linus hade sagt nu, din klant. Din klant. Och vi lägger in en video när han säger så. Din klant. Alltså det var det bästa i den videon. Nej, det var den när jag testade Nerf man. Ja, men ja. Så alltså det var bara det typ. Så jag har börjat en ny kanal. Jag ska ändra namn på den och lite sånt. Så jag bara heter Konstiga bloggen. Eller jag heter bara Konstiga bloggen. Och det är så Anton vill vara med i kanalen fortfarande, eller han vill komma med i kanalen igen, men jag sa nej, jag vill inte det för att han kommer säkert hoppa ut igen och så här, och han sa att han bara skojar och sånt, men alltså jag orkar inte, jag vill ha den själv för att slippa, och nu hoppar Rasmus också ut och sånt, och jag orkar inte så här, alltså ja, så jag kommer ha kanalen själv, kanske ha den med någon annan som är min kompis, men jag ingen annan, snälla. Så gå in och rösta på min Instagram. Så 4699 Rita på händelser och rösta om jag ska vaxa mig eller om jag ska göra en fotbollschallenge igen. Så gå in och rösta. Och ja, så ses vi i den videon ni röstar på. Hej då!